älskar när man väl är inne och verkligen man känner att man har det liksom i sin hand. Då njuter jag verkligen. Stora, så tydliga förflyttningar. Liksom. Absolut. Men mellan mig och Gäste, det tog alltså säkert 5 år innan han började svara på mina frågor. Han var livrädd i början. Jag tyckte ju bara, hallå du. Men sen kom det ju slutet, liksom, sista turnén. Ja, det här är någonting som jag har väntat på väldigt, väldigt länge. Att äntligen få ge sig ut på turné igen. Det är faktiskt 8 år sedan sist. Och tack och lov att man till slut bestämmer sig. Det är ju skitsnyggt. Ja, det är som slänga av. Mm. Ja. Nej, så duktigt. Här är fru Truxen. Ja, nu kör vi. Jag har aldrig gjort ett genrep med så mycket folk. Det är väldigt skönt att få göra det. Man skärper sig på ett helt annat sätt. Man får en helt annan koncentration. När genrepet är över så känns det alltid skönt. Oh ja, alltså det var så bra. Kanske ändrar jag lite på mellansnack och så vidare. Men nu längtar alla efter att komma iväg och börja spela på riktigt. Alla längtar till premiären. Så han det. Så det blir bra snäll. Det känns ju verkligen smickrande att äntligen plattan har mottagits så himla bra. Men när regnet öser ner och molnen ligger tunga över Borgholm så känns det ganska tungt inom en också. En önskedröm är förstås att en premiär ska kännas rätt hela vägen. Jag har sådana fina sommarminnen från tidigare turnéer när jag har spelat i ruinen. Sådana där perfekta sommarkvällar när alla sitter i gräset och har picknick. Jag led verkligen med publiken som stod i blöta kläder och frös. Uff. Vad är det jobbigt? Ja, det är fan, det är klara. Klockan är 17:30, det är ju bra. Jag hörde lite kupp allt igår, eller? Nej. Inte? Snyggt är med hans gröna trumset där. Det som är läckert tycker jag sommarkvällar. Eller som att det är så ljust, att det är så färgstarkt. Så det blir liksom en upplevelse bara att titta på det så här. Jag har haft enormt stor hjälp av Micke Borgers, min man, som har hjälpt mig att sätta ihop detta oerhört svängiga band. Det är en sån stor fröjd att få spela med så bra musiker. Det som är väldigt viktigt är just den här stunden vi håller på med nu. Då är vi typ vid 6:30. Alltså om konserten är 9 så börjar vi med smink 6:30. Det tar ungefär en timme. Det tycker jag är bästa stunden på hela dagen. Och liksom tänker igenom hela vad det ska bli. Så diskuterar med Lisa vad ska vi ha idag? Ska vi ha lila? Eller ska det gå mot grönt? Eller ska vi ha
Idag har vi beslutat silver och lila. Och göra som jag vill. Husby havet var en dröm som jag hade när jag var liten. För det första så bara det för att ha en sommarstuga vid vattnet eller få lov att bo nära vattnet, få lov att se vatten från sitt fönster. Det var liksom, när jag var liten så tyckte jag att det måste vara någonting alldeles fantastiskt. Tänk att få höra liksom vatten som kluckar. Det är liksom en, det är sån ro med vatten. Som jag vill.